Första gången jag såg på dig och kände hur du såg på mig, då föll allting jag trott var sant. Jag vet du kände likadant. Du var så vacker då, som något jag aldrig kunnat nå. Och hjärtat slog ett slag för var förlorad dag. Öppna din dörr och säg att du vill ha mig här. Säg att du inom dig bär bara kärlekens röst. Och jag ska öppna min dörr och ge dig varje dag igen. Leva här för sanningen. Låt mig bli den som för. Din dörr. Varsågod, Anders. Ja, du, William. Jag kan säga så här. Det var lite svajigt i sådär, lite grann. Men en sak är säker. Det där mönstret du har på, det kollade jag precis på en tapetkatalog för min frugan är här i här. Men nu ska vi prata din röst. Jag tror du öppnade jättemånga dörrar på glänt idag i Sverige. Jag tror i värsta korsdraget däröver. För precis som Danny, han gjorde den här låten för en herrans massa år sedan. Och precis efter det så upptäckte folket honom. Jag tror det kommer hända exakt samma sak med dig. Oj. Jag tycker att... ursäkta, jag är lite förkyld och hes och sådär. Jag tycker att när du kom till partiet som heter Alla förlorade år, då var det som att du kom med matchen riktigt ordentligt. Som tyvärr som det brukar så är du ligger och små puttrar liksom. Nej, du gör det. Och sen har du en massa konstiga uttal på svenskan och lite så här. Jag tror att du måste liksom, du kan älska pappas röst och ändå köra ditt eget race. Förstår du vad jag menar? Kishti, det är ju också Williams pappa som lever sin dröm igen genom sin son här ikväll. Det är grunden. Det är grunden till låtvalet. Men William, jag måste faktiskt ge dig cred för att så här, du tar äldre låtar, du gjorde samma sak förra veckan och du får dem att kännas väldigt moderna. Men däremot så håller jag med Kishti att det hade behövts betydligt mer smärta i sången från start till slut. Så att man verkligen kände dig.